Den 18 november 1977 slår en löpsedel ner som en bomb. Dagens Nyheter skriver att rikspolischefen pekar ut Sveriges före detta justitieminister som ett hot mot rikets säkerhet. Han ska vara bordellkund. En historia om prostitution, makt och mörkläggning börjar läcka ut. Men snart vävs allt samman till en skamfylld härva med många förlorare och sår som aldrig fått läka. Jag är i Nyköping för att träffa Eva Bengtsson. 1974 är Eva 14 år. Hon lockas in i prostitution och tvingas in i Stockholms undre värld. Hennes historia handlar om svek, hot och våld med minnen som aldrig går att radera. Man blir så trasig. Så det går aldrig ur en. Aldrig. Det är någonting som gnager hela tiden. Ja, det gnager en inifrån och ut. Man blir förstörd. Och man blir det hela livet. ...1960-talet är ett årtionde som präglas av sexuell revolution. Och den svenska synden blir ett världskänt begrepp. Obligatorisk sexualundervisning, ökad tillgång på preventivmedel och kvinnlig frigörelse har utmanat den gamla sexualmoralen. Vågade informationsfilmer ifrågasätter synen på erotik och debatten om sex och samlevnad blir allt öppnare. But Sweden is really, you think, as free as it is said to be, free of censorship and free in that sense. We still have, I mean, censorship and, for instance, of films and of printed material, but it's less strict than in very many other countries. And I've never believed in sort of a try to keep high morals by prohibiting things. That's just pushing things under the rug instead of letting them out in the open. 1969 heter den socialdemokratiska justitieministern Lennart Geijer. En akademiker med liberala värderingar i den nya tidens anda. Geijer är drivande i att lätta på lagar kring pornografi och censur. Det pornografiska utbudet exploderar. Tidningarnas annonser lockar med striptease, liveshower och massageinstitut. Bara i Stockholm finns runt 200 bordeller. Och i spåren följer organiserad brottslighet. Eva växer upp i Stockholm och beskriver sig själv som ett lyckligt och livligt barn. Men när hon är 12 år skiljer sig hennes föräldrar. För Eva blir det ett hårt slag. Hon får problem i skolan, skolkar ofta och testar alkohol och droger. Nyfiken på det mesta. Så rymde jag ju hemifrån och det var inte så lätt för min mamma. Det var det ju inte. Så då hamnade jag på Ulfsund ungdomshem. Där hamnade jag. Och då, hur gammal var du då? Ja, jag var 14 år var jag. Ja. Eva upplever tiden på hemmet som rörig. En kväll under våren 1974 följer hon med några vänner till en lägenhet i centrala Stockholm. Där blir hon bjuden på drinkar och får lära känna en elegant kvinna vid namn Doris Hopp. Det var ju så mjukt i början. Så man förstod ju inte vad som hände. Utan hon var ju översnäll. Hon gav oss massa saker då. Vi fick tillgång till en lägenhet. Fick vi. Så vi förstod ju inte vad hon var ute efter. Och det tog vi kompisar.
Men det dröjer inte länge förrän Evas nya bekantskap börjar ställa krav. Man smögs in på saker och ting. Man förstod inte vad som hände. Hon hotade ju en. Hon hotade en att, liksom, att hon skulle berätta för dem på ungdomshemmet. Och hon hotade att hon skulle berätta för våra föräldrar. Och det var ju vi jätterädda för. Hon slog ju mig, gjorde hon ju. Så vi vågade ju inget annat än göra som hon sa. I månader tvingas 14-åriga Eva till prostitution. En taxi skickas till ungdomshemmet där hon bor och kör henne till en adress. Doris varvar hot och våld med droger och pengar för att Eva ska hålla tyst. I 70-talet i Sverige är det fortfarande lagligt att köpa sex. Men sexhandeln är nära förknippad med organiserad brottslighet som olaglig spelverksamhet, narkotikahandel och koppleri. I januari 1976 får polisen ett hett tips. En lägenhet på Birger Jarlsgatan i centrala Stockholm misstänks vara navet i en omfattande bordellhärva. Hallå? Ja, hej. Hallå. Hej då. Kan vi få ner någon? Några flera? Två. Två? Ja, det går bra. Det går bra när det ringer så här tidigt. Så. Vilken tid ska de komma då? Ja, vad tycker du själv? Ja, 8:30, va? Ja, det är schyssta brudar. Ja. Verkligen, så det är inget problem. Tipset om bordellen kommer från Säkerhetspolisen. Kartläggningen av öststatsdiplomater har lett dem på spåren. I centrum för Säkerhetspolisens intresse står tre prostituerade polskor. Kvinnorna misstänks av kunder inom den polska underrättelsetjänsten. Och samtidigt befaras högt uppsatta tjänstemän och anställda inom svenska militären besöka bordellen. Kopplingen anses äventyra rikets säkerhet. Polisens spaning och telefonavlyssning avslöjar en exklusiv callgirl-verksamhet. Till privata fester, hotell eller en lägenhet på Rudansvägen kan kunderna beställa en önskad kvinna. Allting styrs av Evas bordellmamma, Doris Hopp. Usch, jag har sett mig naken och ser ut som en plockad fågel. Jag skulle säga det, jag ser väl som en nyskjuten kråka. Precis. Magra jävla lår och stora knän och... Ja, du vet. Det är nog bra med slanka människor, men de ska inte vara lösa i kött. Det är värst, jag vet. Hon hade masserat honom över en timme. Vanlig kroppsmassage. Så att när han satte på honom så gick det ju på en gång. De sa det var det lättaste, det mest lättförtjänta pengar jag har fått så. I maj 1976 grips Doris Hopp, misstänkt för grovt koppleri. I hennes beslagtagna anteckningsbok finns det över 1000 kundbesök noterade. Men i utredningsarbetet tar stor hänsyn till kunderna och endast ett fåtal hörs. Istället hålls ingående förhör med 30-tal prostituerade kvinnor som arbetat för Doris Hopp. De pekar ut ett antal klienter, men på inrådan av åklagaren hålls namnen anonyma i protokollen. Redan under spaningsarbetet finns misstankar om att Doris Hopp förmedlat mindreåriga i sin verksamhet. Något som rubriceras som otukt med barn. Men det görs ingen större insats för att undersöka uppgifterna. Åklagaren nöjer sig med att åtala Doris för koppleri. Du har kallats bordellmamma i tidningarna. Vad anser du om den beskrivningen? Helt felaktigt. Aldrig drivit någon bordellverksamhet. Vad skulle du kallas då? Ja, kolgårdsverksamhet, social hjälporganisation, hjälpverksamhet. Eva har hunnit fylla 16 år och är placerad på Eknäs skolhem utanför Enköping. Kontakten med hennes plågoande Doris Hopp är bruten, men Eva mår fruktansvärt dåligt. Och snart inser personalen vad hon varit med om. På Eknäs var vi tvungna att titta på tv. Mm. På Aktuellt. För det ingick i behandlingen och det var ju ganska jobbigt.
För när jag började få titta på Aktuellt, vet du, då började jag se män på tv, vet du, då var jag ju galen. Och då förstod ju inte personalen varför jag var så arg för. För jag rev ju faktiskt ett helt dagrum där. Och det var alltså män du såg på tv, ja, som du hade känt igen? Ja, som jag hade varit tillsammans med. Och det var ju urjobbigt. Vad var känslorna då? Var det... Ja, det var ju äckel. Jag mådde jättedåligt. Och då började personalen på Eknäs ifrågasätta liksom, vad är det här för någonting? Varför mår hon så dåligt? Och då började de prata med mig. Och så småningom så fick de ju reda på vad jag hade varit med om. Doris Hopp döms för grovt koppleri. Hennes straff fastställs till 2 års fängelse och ett skadestånd på 200 000 kronor. Domen överklagas, men innan den andra rättegången inleds ska nya och obekväma uppgifter komma till ytan. Poliserna som sköter förundersökningen börjar leta efter de unga flickor som utnyttjats av Doris Hopp. På Eknäs skolhem hittar de Eva Bengtsson. Hon berättar en skärrande historien om hur hon såldes till ett stort antal män. Vittnesmålet backas upp av en assistent vid ungdomshemmet i Stockholm. Hurdana var de här flickorna? Kan du beskriva dem lite grann? Ja, den ena hon var 14 och den andra var strax fyllda 15. Och den som var 14 år var en liten tjej. Hon var... utvecklad väldigt dåligt. Hon hade inga kvinnliga direktformer och hon gick igenom nästan en personlighetsförändring. Och hon blev väldigt förvirrad och fick ännu svårare att uttrycka sig och blev väldigt låst känslomässigt. Hade svårt att klara av känslomässiga kontakter och blev förvirrad när hon pratade om sig själv. Och vi höll på att läsa sagor för henne på kvällen. Det var det bästa hon visste. Tyckte om att personalen som arbetade skulle natta henne som ett barn ungefär. Samtidigt börjar namn på kunder från maktens absoluta toppskikt att dyka upp i förhören med Eva och de andra som arbetat för Doris Hopp. Namn på politiker som kommer att tvinga landets högsta polischef att agera. Trots förhören med de unga flickorna åtalas inte Doris Hopp för otukt med barn i den nya rättegången. Men de obekväma uppgifterna gör att hon drar tillbaka sin överklagan och straffet från tingsrätten står fast. Ingen döms för de övergrepp som de unga flickorna utsattes för och chansen att få upprättelse går förlorad. Ryktet om de framstående bordellkunderna har nått medierna. Men ingen har de bevis eller källor som behövs för att publicera. Även rikspolischef Carl Persson är underrättad om de ytterst obekväma uppgifterna. Att högt uppsatta politiker skulle vara kunder till prostituerade med kopplingar till öststatsdiplomater och polsk underrättelsetjänst. Carl Persson ber 2 kollegor som arbetat med bordellfallet att sammanställa uppgifterna i en promemoria. I skrivelsen redogörs för de namn som dykt upp under utredningen. Och det är framförallt en person som har pekats ut av flera uppgiftslämnare. Justitieminister Lennart Geijer. Det finns inga konkreta bevis, men om uppgifterna stämmer finns risk för utpressning och rikets säkerhet kan vara hotad. Rikspolischefen ser ingen annan utväg. Statsminister Olof Palme måste underrättas. Riksdagsvalet närmar sig. Olof Palme befinner sig på resande fot. Han kallas hem och möts av beskedet om den obekväma promemorian. I ett tillägg till skrivelsen föreslår Carl Persson att regeringen tillsätter en kommission för att utreda om det finns något hot mot rikets säkerhet. Men statsministern avvisar förslaget
och lovar att själv ta itu med saken. Oavsett sanningshalt har uppgifterna stor politisk sprängkraft när nu valrörelsen går in i sin slutspurt. Samordningsminister Thage G. Peterson får uppdrag att göra en egen diskret undersökning. Men bara två dagar senare konstaterar han att det inte finns några bevis för att uppgifterna skulle vara sanna. Palme beslutar att hålla promemorian hemlig och låser in den i sitt kassaskåp. Riksdagsvalet 1976 blev ett nederlag för socialdemokratin. Centerledaren Torbjörn Fälldin blir statsminister i den första borgerliga regeringen på mer än 40 år. I samma stund ärver han också Carl Perssons hemliga promemoria. Fälldin får veta att saken är utredd och dokumenten hamnar återigen i ett kassaskåp. Där ska de ligga, nästan bortglömda, i ytterligare ett år. Eva flyttar mellan fosterhem och ungdomshem och hon får hjälp att bearbeta de hemska upplevelserna. Ja, jag fick ju gå i sån här terapi. De pratade med mig i gruppsamtal och de pratade mycket med mig. Så kom det ju journalister och började prata med mig, för de hade ju luskat fram att jag bodde där. En av dem som tar kontakt med Eva är journalisten Peter Bratt på Dagens Nyheter. Han vill ta reda på varför rättsväsendet aldrig rätt ut övergreppen. Bratt kontaktar rikspolischefens kriminalpolitiska rådgivare Leif G.W. Persson. Och snart handlar det samtal om de politiker vars namn cirkulerar i härvan. Och nu kommer också den hemliga promemorian på tal. G.W. Persson bekräftar vem det är som framförallt pekats ut. Den före detta justitieministern Lennart Geijer. Men G.W. Persson kräver att få vara anonym i tidningen. Dagens Nyheters rubrik slår ner som en bomb. I tidningen kan man läsa att rikspolischefen skrivit en promemoria som pekar ut den före detta justitieministern som en säkerhetsrisk. En uppgift som Olof Palme valt att hemlighålla. I artikeln beskrivs också Lennart Geijers tidigare förhållanden med en prostituerad kvinna. Men personer förväxlas och årtal blandas samman och det kommer att ge historien en oväntad vändning. Även om delar av Bratts artikel är korrekta vittnar faktafelen om att han inte haft tillgång till promemorian. Det ger ammunition till den socialdemokratiska ledningen att slå tillbaka med kraft. I sin dementi förnekar Palme att rikspolischefen ens antytt att Lennart Geijer skulle vara en fara för rikets säkerhet. Attacken tvingar Dagens Nyheter och Peter Bratt att ta tillbaka alla anklagelser och be Lennart Geijer om ursäkt i en plågsamt underdonig text. Dessutom betalar tidningen ett skadestånd. Jag har en bestämmelse i uppgörelsen om vad skadeståndet ska användas till. Och det är ju som bekant journalisters förkovran i ämnet undersökande journalistik, för jag tror att det behövs. SVT:s samhällsprogram Studio S avslöjar nya uppgifter om bordellhärvan. Där bekräftas återigen att Carl Perssons promemoria pekar ut toppolitiker som misstänkta bordellkunder. Men av principiella skäl nämns inga namn. I rikspolischefens PM så namngavs bland annat ett statsråd i den dåvarande regeringen och en ledande politiker som några månader senare blev ledamot av den nya regeringen. Statsministern, han tog emot den här skrivelsen, han granskade den, men vidtog inga andra åtgärder. Programmet väcker stor uppmärksamhet
och statsminister Thorbjörn Fälldin lovar att en gång för alla bringa klarhet i den här solkiga härvan. När Fälldin går upp i riksdagens talarstol bekräftar han att det finns en promemoria men avfärdar dess innehåll. Och jag kunde på rak arm konstatera en direkt lögn. Jag fann nämligen att mitt eget namn var med bland de uppgivna kunderna. Olof Palme å sin sida förklarar sitt hemlighetsmakeri med omtanke för de inblandade. Uppgifterna föreföll visserligen inte särskilt trovärdiga. Men om de kom ut mitt under en valrörelse skulle de ha stor politisk sprängkraft. Thorbjörn Fälldin har själv nämnt att han, då oppositionsledare, var ett av namnen i promemorian. Vi bedömde det så att han i valrörelsens slutskede inte skulle ha en chans att hinna värja sig mot beskyllningarna och ryktena, hur ogrundade de än var. Och Palme fortsätter att attackera promemorians trovärdighet. Snus är snus och strunt är strunt, om än i polisiära promemorier. Det är den enkla sanningen. Olof Palmes anklagelser i en kniv i ryggen på den före detta rikspolischefen. För att bli rentvård anmäler han sig själv till justitiekanslern. Du bedömer det så allvarligt? Jag vill inte uttala mig om det. Nu kommer, jag har själv begärt att justitiekanslern ska granska mitt handlande för att se om han, om jag har gjort någon felaktighet eller omdömeslös. Men du vill ändå inte bestrida att det finns inslag i den som är viktiga? Jag vill inte uttala mig om det, om innehållet. Tre veckor senare konstaterar justitiekanslern att rikspolischefen handlat rätt. Men han kritiserar att promemorian aldrig registrerats. JKs uppgift är inte att reda ut vem som gått till prostituerade eller inte. Men han slår ändå fast att ett utpekande förtjänar viss tilltro. Inget namn nämns, men det råder inget tvivel om att det är Lennart Geijer. Utlåtandet visar att Dagens Nyheter delvis haft rätt. Trots det väljer tidningen att inte röra i den känsliga härvan. Namnen i promemorian förblir hemliga. Och det som nu kallas Geijeraffären försvinner sakta bort från rampljuset. I början av 80-talet flyttar Eva till Karlstad och försöker läsa in sina gymnasiebetyg. 1983 föder hon sitt första barn. Men hon är ofta sjukskriven och finner ingen ro med de svåra minnen hon bär på. Jag vill ha ett slut på det här någon gång. Om man läser en bok så vill man läsa till slut och slå igen boken. Så det blir färdigt med allting. Men var det någonting som du bara hade trängt undan och som bara skulle finnas där i bakgrunden? Ja, det var ju ingen som trodde på mig. Så att det liksom, vad skulle man göra? Det var ju ingen idé att göra någonting. Ta upp det. De trodde jag var skvatt galen. Det går 15 år innan hemligstämpeln på Carl Perssons promemoria hävs. Och först nu offentliggörs de namn som förekommit i polisens spaningar. Det blir det slutliga motbeviset av Olof Palmes attack på Dagens Nyheter. 1991 är Lennart Geijer 80 år och långt borta från maktens korridorer när hans namn offentliggörs i promemorian. Han har alltid förnekat uppgifterna. Geijer dör 1999, 89 år gammal. I över 30 år har Eva levt med sitt trauma. I december 2007 har hennes barn flyttat hemifrån och hon bestämmer sig för att kräva upprättelse. Någon anledning att betvivla att Eva utsattes för en stor mängd sexualbrott. Eva var bara 14 år och utsattes för det brott som då kallades otukt med barn. Men JK beslutar ändå att lägga ner fallet.
deras anspråk är preskriberat. Det är för gammalt och det finns inte några sådana speciella skäl som skulle fordras för att jag skulle avstå från att åberopa det. Så jag säger det här är för gammalt. Staten betalar därför inte ut någon skadestånd. Ja, men alltså, på den tiden, de trodde ju inte på mig när jag sa saker och ting. Liksom de skyfflade under det under mattan redan på den tiden. Så jag hade ingen chans redan då. Det fanns ingen möjlighet när jag sa någonting. Jag tycker liksom att de gjorde så inte jag hade någon chans. Hade de lyssnat på mig så hade det tagits upp. Så det är inte mitt fel, utan det är deras fel. Ja, nej, men jag har en... Ja, jag är jättegullig tjej till dig. Mullig och fin, ja. I november 2012 går filmen Call Girl upp på de svenska biograferna. Filmen som inspirerats av bordellhärvan vållar en enorm debatt och väcker starka känslor. Efter nära 4 decennier får den känsliga historien återliv. Evas kamp är inte över. Hon vill se ett slut och få upprättelse. Och hon överväger att gå till Europadomstolen. Det gnager en inifrån och ut. Man blir förstörd. Och man blir det hela livet. Och jag ger mig inte. Det gör jag inte.